Så, hej på er och välkomna tillbaka. Idag har jag har möblerat om lite, eller jag har möblerat in en keyboard här. Det hade ju varit grymt att ha haft ett riktigt piano, men min lilla julhörna är så liten så det får liksom inte plats. Vi får se hur vi gör till nästa år, då kanske jag tar in ett helt band. Ja, men så här ser det ut idag. Jag försökte pimpa den här med lite glitter. Det här är ju användningsområdet för mitt Lucia glitter. Jag tyckte faktiskt att det blev ganska fint. Idag tänkte jag fuska lite med mina pepparkakor här. Jag köpte pepparkakor med hål i. Men jag tänkte att jag skulle göra en julgranskula. Det jag kände idag var att jag ville ha keyboarden. Dels för att jag älskar ju piano. Jag är ju klassisk pianist i grunden faktiskt. Jag har också skrivit en klassisk låt. Gud vad det här blev fult. Jag har skrivit flera klassiska låtar. Men jag har släppt en klassisk låt som heter Mon Ami. Ja, jag älskar klassisk musik. Jag gillar inte så här typ Beethoven och sån här minuetter och såna här grejer. Jag gillar vemodig pianomusik. Jan Tiersen. Ni vet, musiken han gjorde till Amelie från Mamma Art. Den tycker jag om att spela jättemycket. Jag tänker så här, nu ska jag spela för att det är kul. Även fast jag spelar ju varje dag och tycker att det är roligt. Jag har ju världens bästa jobb. Så är det fortfarande ett jobb och det blir lite av ett jobb när man sitter och ska göra färdigt en låt. Eller ja, du har tid, ofta har det sån extrem tidspress. Du hinner liksom inte, folk frågar var får du inspiration ifrån? Och det är inte alltid man hinner liksom få inspiration. Jag måste bara göra mitt jobb. Och ibland blir det bra, ibland blir det dåligt. Man måste lära sig och kill your darlings. Våga slänga saker man har gjort även fast det har tagit mycket tid. Men jag brukar sätta mig ner och spela piano bara för att det är verkligen någonting jag verkligen tycker om. Jag borde göra det lite oftare. Jag borde också öva på att dekorera pepparkakor. Men jag tycker det får bli lite så här charmigt idag. Jag ska spela Gläns över sjö och strand idag. Fast jag har gjort om den helt och hållet. I princip. Jag har alltid älskat Gläns över sjö och strand. Men jag kände att det var helt meningslöst att göra en likadan låt som liksom alltid har funnits. Det får räcka. Jag brukar inte fuska, men sen jag brukar typ ställa mig och typ göra eget kristyr. Det smakar exakt likadant och är mycket mindre kladdigt. Man förlorar ju typ halva grejen. Om den här hade sett ut som att den var hemmagjord, då hade det varit mycket roligare. Jag ska bara hänga upp den här pepparkakan och sen ska vi hoppa på låten direkt. Sen vill jag också bara säga tack för all respons och alla kommentarer igår om vad ni skulle vilja se och höra i min julkalender. Jag tycker det är så himla kul att ni är delaktiga och att ni tycker det här är bra. Ja, vi gör ju det här på något sätt tillsammans. Det här är våran grej. Jag sitter här och pratar själv, men jag känner ändå att ni är med mig hela tiden. Jag lovar att den kommer hänga sig bak och fram nu så att man inte ens ser att jag har målat den här. Det blev ganska bra. Jag hoppas att det låter bra. Det är inte som ett riktigt piano, men det duger ändå och det har glitter. Nu kör vi. Nu har jag min fula mugg igen. Det här är verkligen min favoritmugg. Allting man dricker i den här smakar gott. Jag hade typ kunnat dricka rödvin ur det här och det hade kunnat smaka gott. Hittar man något som är ens favorit, då är det ens favorit. Strålar
Vi ses imorgon igen.